Men Jannes, vad gör du för något? Du ser ju för tokig ut. Man måste ta hand om sina näsborrar. Med den också. Näsborrarna, det är det enda man visar upp. Och förstås dubbelhakan. Jannes, vad är det du gör? Jag kommer faktiskt att hålla ett webbinar snart. Då måste du vara snygg, både dubbelhakan och så näsborrarna. Det är ju det enda som syns. Man vill ju göra ett proffsigt intryck, eller hur? Tack för kaffet! Har du också problem när du sänder live-webinars? Kommenterar folk dina näsborrar eller din dubbelhaka? Här kommer du att få lite tips om vad du ska göra för att slippa de där kommentarer. Den där, det är en vanlig skurhing. Du behöver ingen vatten heller, utan du bara vänder den upp och ner. Jag har även hjul på, så du kan skjuta fram och tillbaka din dator för att det ska vara bekvämt, riktigt bekvämt. Ja. Och där öppnar vi datorn och då kan vi se att kameran är här och kameran är i ögonhöjd. Det är det som är viktigast, att kameran ska vara i ögonhöjd. Det ska inte vara lägre, det ska inte vara högre. Ja, högre kan det vara. Men är den lägre, då blir det fokus på dubbelhak. Lämna datorn där, eller ta bort den som du vill. Och så ta ett par klämmor på din mobil och ställ den så. Kameran är fortfarande i ögonhöjd. Det är en fröjd att hålla en webbinar så här. Det syns ingenting. Det rullar. Vad fan, det rullar.